Jag hoppas ni håller ut lite till innan lunchen här, för nu ska vi prata om något så viktigt som digital analys och hur du kan mäta dina digitala insatser. Jag heter Elin Ekstedt och jag är digital chef och analytiker på kommunikationsbyrån FIU här i Malmö. Jag har examen i företagsekonomi och marknadsföring och började min karriär inom e-handel. Och där fick jag testa på det mesta inom det digitala och föll lite extra för analysbiten och utvärderingsbiten. Så man kan enkelt säga att jag älskar allting som går att mäta. Som ni ser på denna bilden skulle kunna vara jag på en strand i Vietnam och kolla in hur vår kommunikation har gett för effekt för våra kunder. Och jag älskar också allt som har med sport att göra, så ni som vill prata Malmö FFs SM-guld så haffa gärna mig. Men nu till det här. Att vi lever ju faktiskt digitalt idag. Vi går ju inte längre online, utan vi lever digitalt och det är en naturlig del av vår vardag. Nästan alla svenskar använder internet. Det har tredubblats på de senaste 20 åren. Vi lägger cirka en femtedel av vår vakna tid på internet. Och vem använder då internet? Som på denna bilden ser ni ju några målgrupper. Men det är faktiskt så att alla använder ju internet på något sätt. Och något som alla använder mer och mer är ju faktiskt mobilen. Majoriteten idag är mobilanvändare. Det är cirka 81% av svenska befolkningen som har en smartphone-mobil. Och 77% har en dator och cirka 39% har en surfplatta. Det är ju inte ofta vi ser gamla mobiltelefoner med stora knappar och som knappt har något internet längre. Och vad kan vi säga mer om internet idag? Jo, användningen av sociala medier fortsätter att öka. Ni kommer nu inte få den här frågan som Giffen säger om ni finns på sociala medier, för någonstans finns ju faktiskt alla. I Sverige är det cirka 77% som använder sociala medier och vi spenderar cirka en timme om dagen på detta. Och det är även här främst via mobilen och det är det som ökar mest. Sociala medier är en naturlig del av vår vardag idag och vi använder ju främst Facebook, men förutom bland 12-15-åringar, för då är det faktiskt Snapchat som gäller. Annars använder vi ju Instagram, LinkedIn som några exempel. Men trots att sociala medier har ökat så ser vi ingen minskning i e-postanvändandet. Utan det har faktiskt också ökat något. Så det är fortfarande en relevant kanal. Men något som vi verkligen har sett är ju att videotittandet har exploderat. Det är cirka 70% av den svenska befolkningen som tittar på film och video på internet idag. Men vad säger då allt detta oss? Ja, men det säger ju oss att vi kan nå våra målgrupper på så oerhört många sätt idag genom digital kommunikation. Genom SEO, genom video, genom content marketing och så vidare. Och i och med att människor blir allt mer digitala så måste ju företagen även hänga med och synas här för att kunna nå ut med våra budskap. Och det behöver ju vara, budskapet behöver ju vara i rätt format, på rätt sätt, i rätt tid. Och vi ser ju att marknadsbudgetarna flyttar allt mer digitalt. Vi ser att medieinvesteringar för exempelvis TV, dagspress och print minskar. Så vi kan säga att det är en extrem tid att arbeta med kommunikation. Det är en komplex omvärld. Alla finns där. Det är fragmenterade kanaler. Eller målgruppen använder kanske mer Facebook. Alla åldrar använder Instagram. Unga använder Snapchat. Det har aldrig varit så fragmenterat som det är idag. Det råder ju också en hyperkonkurrens. Ni kommer aldrig kunna köra samma kommunikation som ni gjort varje år. För företag kommer kopiera och konsumentbeteendena ändras.
Och det är här vi kommer in på digital analys. Att ni måste vara uppdaterade med beteendena hos er målgrupp. Så därför tänkte jag börja med att ställa er några frågor. Så om ni känner igen er så räck upp en hand. Hur många av er har använt ett digitalt analysverktyg? Det är nästan allihopa, det var bra. Och då tar vi nästa. Hur många av er har faktiskt agerat utifrån vad den digitala analysen säger ut i er kommunikation? Lite färre. Men bra jobbat ändå. Men då ska jag berätta vad de vanligaste svaren för det här är. Och det är att det handlar om okunskap. Man vet inte riktigt vad man får ut av digital analys och vad man ska göra med det. Och det är även tidsbrist, att man tror att det ska ta väldigt, väldigt mycket tid. Och då skippar man det hellre. Och man är van att göra kommunikation som man alltid har gjort det. Och man tar gärna inte in något nytt då. Men som ni förhoppningsvis hört tidigare så säger jag det här. Sluta gissa och börja mäta. För året är ju faktiskt 2017. Det var cirka 10 år sedan som exempelvis Google Analytics togs fram och gav oss möjligheten att analysera kommunikationen och våra webbsidor. Men bara för att detta lanserades så började ju inte företag att analysera och följa upp sin kommunikation, utan man fortsatte gärna köra på sin magkänsla. Men världen har ju utvecklats och vi kan helt klart mäta våra digitala insatser mer än någonsin idag. Så vad kan digital analys innebära för er? Ja, men det berättar ju om hur din kommunikation går. Det berättar om varumärkeskännedom och nykundstillväxt. Men det kan ju även upptäcka tillväxtmöjligheter och nya samarbeten. Men innan du ens börjar tänka på vad du ska mäta så vill jag göra er medvetna om en sak till. Och därför ska jag fråga er en fråga till. Hur många av er äger sina mätsystem? Att era e-postadresser är uppsatta på Google Analytics eller Google AdWords? Det var inte så många. Men då ska jag göra er medvetna om det här, att det finns en risk att inte äga sina system. Det finns ju en hel del system att samla in data ifrån. Det kan vara allt från Facebook Insights till Google AdWords till Google Analytics, Site Catalyst och andra system. Men om man inte är insatt själv så tänker man inte på vem som äger systemen. Och vem är det då som äger dina system om det inte är du själv? Men det är ofta tredje part, för man outsourcar ju ofta såna här typer av tjänster. Men för att du ska ha kontroll över din data behöver du äga dina system. Och sen kan du dela rättigheterna med tredje part. Så att ha kontroll över sina system så har man kommit en lång väg på att inte bara få kontroll, men utan även att säkerställa utveckling och resultat inom digital kommunikation. Men när du väl fått kontroll över dina system, var ska du då börja någonstans? För digital analys handlar inte om att få så mycket information som möjligt, utan om så relevant information som möjligt. Och var ska du då börja någonstans? Med den otroliga tillgången på data är det ju lätt att känna sig vilsen. Och därför har jag tagit med mig en digital process som ni skulle kunna applicera till er verksamhet. Vi har digital analys i 3 steg. Det behöver inte vara svårare än detta. Du har data, du har analys och insikt och du har action. För genom digital analys vill vi ju i slutändan få ut något som säger vad fungerar bättre än annat och agera utifrån det. Så vi kommer gå igenom denna och titta på vart steg. Första steget, data. Det är helt enkelt här vi tar fram statistiken som vi vill titta på, som är viktig för oss att titta på. Och det här är första steget som ger en indikation på vad som har skett i en ganska oslipad form.
du måste ju också veta vilken data det är du ska titta på. Och det gör du genom att du har en bra grund från början. Och det börjar i framtagandet av din strategi. Fast du kan gå ut i alla kanaler är det ju inte meningen att du ska göra det. Du måste veta var din målgrupp finns någonstans. Översiktligt vad strategin innehåller är vad är målet? Vem är din målgrupp? Vad är din strategi? Vad ska du säga? Hur och var ska du säga det? Och vad är din budget? Och hur ska kommunikationen mätas? Det är ofta den här sista biten som glöms. Hur ska kommunikationen mätas? Visst, din mediebyrå kanske ger dig en rapport efter kampanjens slut. Men vad säger den dig egentligen? Den säger inte om de besökarna som mediebyrån fick in till din sajt. Har de gjort det du vill när de har kommit in till din sajt? Och de berättar inte heller kanske hur beteendet är hos din målgrupp eller om innehållet på din sajt fungerar. Man behöver dra det lite längre med digital analys för att knyta ihop säcken. Och ett av de viktigaste stegen i digital analys är att sätta upp målen. Vad är din mål med den här kampanjen? För utifrån riktning på kommunikation du valt tillsammans med kanalerna och dina affärsmål så sätter du dina mål för webbplatsen. Och man ska ha ett fåtal mål som säger så mycket som möjligt om din digitala kommunikation. För om du sätter upp för många mål är det svårt att få det utvärderade och det kan bli väldigt rörigt och du får ingen överblick. Men de här målen sätts ju inte upp automatiskt, det måste du sätta upp själv. Och om du inte sätter upp dem, hur ska du då veta att dina digitala insatser blir rätt till din målgrupp? Att målgruppen uppfattar dem på det sättet du tänker att de ska uppfatta det. Det blir ju väldigt svårt för dig att utvärdera då. Men vad ska du då mäta? Vi kommer titta på några mätpunkter som är intressanta att följa upp. Att följa upp dessa kontinuerligt kommer att ge dig bra insyn i din målgrupp och hur din kommunikation har gått och även i din webbplats. Men det finns ju många olika mätpunkter som man vill titta på, men det kan ju variera som för exempelvis verksamhet. Men vi kommer titta på några generella som ni kan ta med er härifrån. Var kommer besökarna ifrån? Vilka kanaler? Vilka sökord använder de när de hittar er? Och om du har en sökfunktion, vilka sökord används här? Varför har vi fått fler färre besökare? Vilka yttre omständigheter kan ha påverkat vår webbplats? Och att man hela tiden kopplar till sina digitala marknadsaktiviteter. Här har vi ett diagram som ni skulle kunna ha med i er digitala analys. Där man kan få en överblick kring besökare och de marknadsaktiviteter man haft. Den rosa linjen ser vi här i antalet besökare. Den blå linjen är en period när vi har banners som skickar in trafik till sajten. Och de gröna plupparna är Facebook-inlägg som också skickar in trafik till sajten. Och vi ser ju här att när bannersen är igång så har vi ju en högre nivå på besökarantalet än när de inte är igång. Och vad säger då detta oss? Får vi in kvalitativa besökare till sajten? Gör de det vi vill de ska göra när de kommer in till sajten? Där vill man ju kräva sig djupare och ställa sig frågan varför. Och även Facebook-inläggen. Vi ser att de två första inläggen ger lite större effekt till direkttrafiken här. Och varför det? Om vi tittar på det tredje så har inte det gett någon direkt effekt på trafiken. Vad skiljer inlägget sig åt? Vilket budskap har vi på dem? För att utvärdera och ge målgruppen det som fungerar bättre. Här är ett annat exempel där man tittar på kommenteringsgraden och kanalerna som man får in till sajten. Och kommenteringsgraden får du bara fram om du sätter upp mål med din webbplats. Så därför är det viktigt att du har dem på plats som kan börja samla statistik. I detta fallet här får vi en överblick av effekten av din digitala kommunikation.
Här har vi i detta fall ett betald sök som har bäst konverteringsgrad och den har alltså gett bäst effekt. Hänvisningstrafiken i detta fallet har inte gett så bra effekt. Vad beror detta på? Att man kräver sig djupare på beteendet kring målgruppen. Men du kan titta på en hel del mer saker. Vi kan titta mer på vilka sidor av webbplatsen har hög avvisningsfrekvens, upplevs som långsam av besökarna och når vi ut med den informationen som vi upplever är viktig. Läser besökarna den informationen? Hur fungerar webbplatsen för mobila användare? Vi vet ju att majoriteten idag är mobilanvändare. Hur uppfattar de vår webbplats? Hur presterade kampanjen jämfört med föregående år? Att man jämför. Har historisk data med för att jämföra. Och att man här också hela tiden kopplar till de aktiviteter man haft. Att man använder segment för kanalerna just för att utvärdera på en djupare nivå. Här är ett annat exempel där vi tittar på besökarstatistiken och jämför med föregående år. Och i detta fallet så börjar en sommarkampanj i maj varje år. Och vi ser ju att i år har ju trafik, det gett mer trafik för den här kampanjen. Och vad beror det på? Där vill man ju bara gräva sig djupare och kolla om man har ändrat någonting på budskapet. Har vi gått ut i fler kanaler än vi gjorde förra året? Jämför. Man får ut så mycket från det. Och när du valt ut vad du vill mäta, du har dina mätpunkter som är specifika för dig. Och du har dragit ut datan, du har den i en rapport och en mall som du kommer köra kontinuerligt för att kunna jämföra. Och då är det ju dags att analysera. Att koppla ihop datan med din digitala kommunikation på riktigt och skapa insikter. Och då kommer vi in på steg 2 i den analysen. Och det är faktiskt i denna fasen som datan faktiskt blir intressant. Från data till användbar data. Och det är också denna biten som är den svåra biten. Att tolka det. Ja, men vad säger då detta mig? Hur kan jag använda detta vidare? Men vi får ut här hur webbplatsen mår och hur vår digitala kommunikation går. Vilken effekt den ger. Och när vi kommit så här långt så är vi faktiskt verkligen mot digital framgång. För när du utvärderar så får du information och insikter som du inte hade fått om du inte hade kollat på datan och kopplat ihop det med din digitala kommunikation. Men vi stannar ju inte här. Utan nu är det tredje steget på denna process. Och det är här som man ofta glömmer bort. Man kanske gör steg 1 och 2. Men man agerar inte utifrån det. Och det är denna biten vi behöver bli bättre på. Och det är viktigt att man gör digital analys under en kampanj när den är igång. För då har du möjligheten att tweaka kampanjen för att få ett ännu bättre resultat än om du bara hade gjort digital analys efter kampanjen. Men har du tänkt på det här? E-byrå säger att det åstadkommit ett bra resultat. Men stämmer det med verkligheten? Ni har gjort 3 kampanjer under året. Men vet ni på riktigt vilken av dessa som levererade bäst? Ni kanske säger att era sociala medier är en viktig kanal för er. Men hur vet ni om det verkligen stämmer med verkligheten? Genom digital analys kan ni få svar på de här frågorna. Och i takt med att digital marknadsföring ökar så blir det allt viktigare med kontroll, optimering och de datadrivna insikter du kan få fram utifrån digital analys. Så en sammanfattning av de bitarna jag tagit upp här idag, det är att äg dina system, sätt upp mål, välj mätpunkter, koppla till dina marknadsaktiviteter för att utvärdera vad som fungerar bättre än annat. Analysera och ta action utifrån dina insikter. Och i en värld där vi kan mäta allting, lär vi oss då någonting. Insikt är en tillgång.
Använd den. Ta action ifrån den. Förbättra din kommunikation mot din målgrupp. Jag vill avsluta med ett citat. Vision without execution is hallucination. Du mäter massa saker, du skapar rapporter eller får rapporter av någon. Men om du inte agerar utifrån insikterna så behöver du inte ens läsa rapporterna. För utan handling så spelar datan ingen roll. Så jag säger det igen. Sluta gissa. Gå inte längre på magkänslan utan börja mäta din digitala kommunikation. För tiden är ju faktiskt inne. Konkurrenter är i fatt. Du måste sticka ut till målgruppen. Lär känna din målgrupp med digital analys, för då har du möjligheten. Så stort tack för att jag fick komma hit och jag hoppas ni får en fortsatt inspirerande dag.